Då sticker vi från Ramat David då. Klaffar. Och full gas. Undrar varför jag glider så mycket åt ena hållet för. Ah, ja. Så där, då stiger vi. På väg bort från Ramat David så försöker vi använda våra sensorer för att hitta Warthog-flighten och eskortera den. Men de borde vara på väg uppåt i landet, så att säga, mot Syrien. Shooter Airborne. Kan vi ta lite höjd också? Kan vi kolla vart i helsike vi... Ja, vi är på väg åt helt fel håll. Vi ska åt det här hållet. Roligt är att jag vill egentligen lära mig flyga A10, men jag tänkte att med tanke på hur trött jag är ikväll så var nog det fel tillfälle att försöka lära sig någonting nytt. Jag skulle bara bli frustrerad. Jag menar, blotta tanken på att jag kan ha glömt någonting viktigt i Jeffen gör mig ju tillräckligt frustrerad som det är så. Vi är på ungefärlig riktning mot A10 nu, så vi ska dessutom lägga oss lite över dem, så jag är inte direkt orolig över hastighet, därför att hastighet är någonting vi har betydligt bättre av jämte A10. Dessutom har vi gott om bränsle också, så vi behöver inte direkt oroa oss för att kan jag sätta radarn där och så kan vi skita i att köra standby och silent. Och så kan vi fortsätta stiga ungefär 5 grader åt det här hållet och helt enkelt bara hänga på A10 och ge dem all backning vi kan. Jag har de plan jag ska skydda på datalänken där. Jag placerar mig på 14 000 och förbereder sedan att genomskjuta eventuella hot mot gruppen då. Jag tror också att det finns, jo då, vi har en F-art, en friendly F-art med området också. Men han är också laddad för markanfall, så Pumba Flight, ni har inbound heading 6-0 ungefär. Jag kommer gå så att jag ligger emellan er och dem. De är fortfarande ungefär runt 120 bort, men hade inte tänkt att de skulle komma närmare än så. Ja, toppen. De har inte ett namn på sin flight. Jag kommer väl antagligen kalla dem olika variationer på temat gris. Det är inte mer än vad de förtjänar. Jag menar, jag är bara avundsjuk av att jag själv inte kan flyga A10, så vi saktar in lite. Undrar, jag tror inte vi ser, nej, vi ser inte fienden på F10, vilket är precis så som det ska vara. Trevligt. Här har vi som sagt A10-flighten, där har vi Horneten. Allting är så jäkla utzoomat på datalänken, men det här är alltså våra A10-or, så det vet jag. Så jag tänker zooma ut radarn till någonstans runt 80 och helt enkelt gå på den nivån där.
Så inga poäng i att slå över till luftstridsläge riktigt ännu heller för den delen. Men tanken är att så länge vi ligger så att vi kan ingripa om fientligt flyg anfaller våra vänner här, så är allt väl. Sen så misstänker jag också att våra vänner inte kommer flyga så långt. Jag menar, det verkar finnas en hel del markmål här i området. Och det innebär ju att vi behöver hålla koll efter fientligt luftvärn också. Även fast det verkar som att vi åtminstone har kontrollerat Damaskus. Kom igen. Hopp, vi kan inte riktigt fälla våra saker. Det är knepigt. Shooter, commit to ship. MiG-29 Fulcrum 060. Varför kan jag inte få iväg mina jäkla tankar för? Ja, där hade vi. Där drog mina tankar. Så ja. Så kan vi stänga av det där. Och fortsätta relativt snabbt upp mot fienden. Bränsle är okej. Vi ligger fortfarande på relativt full tank här. Nu behöver vi dessutom zooma in lite så att vi har... Jag hoppas det inte är en four-ship. Om det där är en four-ship så kommer vi ha svårt att överleva den här fighten. Bränsle är okej. Vi kommer vilja sprida ut dem till en början. Nej, datalänken verkar indikera two-ship. Och en two-ship kan vi klara om vi bara får iväg robotarna snabbt nog. Vi är in range. Fox 3. Vad har vi den andra jäveln då? Tappade låsningen, eller? Oklart avstånd. Är vi trackar fortfarande honom. Där. Fox 3. Jag tror att vi fick den ena. Om det där är den andra miggen så... Yes. Shooter, splash 2 Fulcrum, my position. Whoops. Jag tror de skjuter på mig från marken, vilket indikerar att vi borde röra oss tillbaka. Ja, de skjuter absolut på oss från marken. Jag ser bara inte ens varifrån, vilket är aningen störande. Ja, det är en SA-6 som verkar vara lite finurligt intresserad av oss. Slå över till navigeringsläget och
så vi inte låser upp någonting i av misstag. Trimmar om kärran något. Och återgår mot kultingarna. Och så kan vi sakta ner lite. Vi behöver inte svingasa oss genom hela den här vändan. .065 för 140, det är fortfarande rätt långt in i fiendens territorium. Men jag ligger på ungefär hälften vänster, så jag kan väl gå 0. Jag kan gå 064, men arbeta mig ditåt konservativt. Vänta. Där har vi en okänd kon... Shooter committing pop-up group 005440 at 500. De måste vara jäkligt lågt, så då ställer vi in radarn därefter och undersöker vilka jäklar det handlar om. Kan ställa in datalänken på lite. De ligger dessutom skyddade bakom ett eller precis nära SO6-batteriet där. Undrar om vi har vår F-18 där som sitter och nosar. Lieutenant commencing, taking out sands at AO. Two intels down, regrouping, and I think we got a couple more heading our way. Okänd kontakt flyger bortåt, är okänd. Det är en two-ship. Där, jag har en låsning på dem. Oklart vad det är för någonting, men det är inte vänligt i alla fall. Unknown F-18, I am below you and committing bogies at 358. Banditerna är ju uppenbarligen på väg bort från vårt område, så jag kan lika gärna slösa bort det sista av bränslet. Men jag har inte så där jättemycket bränsle. Jag börjar närma mig bingo här alltså. Så jag får vara försiktig. Det där SA-batteriet kommer antagligen vilja dra lite potshots på mig också. Men det, av den anledningen så undrar jag om det inte är bättre att vi försöker flyga runt. Men jag är inte ens säker på att fiendens flyg kommer ge mig den möjligheten. Fox One evasive. Det där kan ha funkat. Det finns så mycket kullar runt Beirut så att vi kan förhoppningsvis... Oj, det finns jävligt mycket stams här runt Beirut. Fan också, den här stan är ju mer beväpnad än Hisbollah. Casual recommendation, stay away from Beirut. I think Hezbollah has booked every single Russian launcher imaginable. Yep, they got some shake funding. Shooter bingo fuel heading for Ramat David. Jag tror inte min robot träffade, men nej, den är fortfarande in flight, så... Copy that. Thanks for help. Painted by 29
coming to head towards friendly hawk site. Så justerar vi lite trimmen för att kompensera för roboten som gick precis gick iväg och sen så ner med lite speed. Flyger vi bara rakt fram så borde vi hamna vid Ramat David förr eller senare. Ramat David traffic, shooter returning fuel emergency, 600 kilos. Där har vi startbanan. Uzi, 1-1, overlord, 1-1, bra, 056, fork 120, at 9000, hot. Uzi, 1-1, overlord, 1-1, pop-up group, 017, fork 70, at 2000, hot. Bäst vore nog om vi helt enkelt bara tog en sväng om runt. Vi har faktiskt bränslet i det, men... är det någonting vi inte har, så är det bränslet lätt... Eller i och för sig, vi kan pröva. Förutsatt att landningsställen fungerar som de ska, så kan vi nog köra den här någorlunda rakt in. Det blir lite av en kamikaze-landning, men... Vi har bromsskärm för det. Ja, det här kommer inte sluta väl. Här landningen alltså. Uzi, 1-1. Overlord, 1-1. Pop-up group. Vi kommer in något för fort. Och förhoppningsvis så lyckas vi inte knäcka landningsställen på det här. Lyckas vi bara komma ner på marken. Så, bromsskärm, bromsskärm, bromsskärm. Stå på bromsarna. Japp, men det där gick ju alldeles utmärkt. Jag får vara lite mera... Så, då ska vi se till att vi inte blockerar banan bara, så ska vi... Sådär, jettison the brake chute. Och så taxar vi helt enkelt in och avslutar vår del i uppdraget.